börja. Vilket jäkla år ni har gjort, grabbar. De börjar med att vinna serien, helt obesegrade, för andra året i rad. De plockar hem Final Four utan motstånd. De åker till Skövde och skojar lite där med. Kanske inte lika bra, men de får ändå med sig pris hem. Jag tycker att vi är en extra applåd för de här två gubbarna plus den här tränaren som står här. För att det de har gjort för den här klubben är det fantastiskt. En stor applåd. Man brukar ju säga att man sparar det bästa till sist. Jag tänkte jag gör så även idag. Jag har ju missat ett ganska viktigt lag som kom här i julas till oss. De är ganska okända i seriespel, men i träningssammanhang så är de väldigt stora. Jag skulle vilja att mina tjejer, vi och 17, kommer fram. Tina! Marina! Natalia! Frida Jensen! Elvira! Lefti!